Under den gångna helgen så arrangerades PS Saknar dig. Ett årligt rekryteringsevent som sker i Stockholm och där vi bjuder in utflyttade Skelleftebor och de som är nyfikna på Skellefteå och norra Sverige och den utveckling då som sker precis här. Skellefteå kommun stod för arrangemanget med marknadsenheten i spetsen och med mig idag så har jag därför kommunens marknadschef Carl-Henrik Berlin Dagman. Välkommen hit. Tusen tack. För de som inte känner till PS Saknar dig, kan du berätta lite kort? Vad är det för någonting? Absolut. PS Saknar dig är ett event, och som du sa, som är inramat på julmarknaden på Skansen. Vi har haft det första gången var 2018. Här då skapar vi ett arrangemang tillsammans med Näringslivskontoret och tidigare Piteå. Men i år tar Piteå en paus, men vi fortsätter. Och här träffar vi då utflyttade Skelleftebor, som du sa. De som också är nyfikna på att flytta upp. Vi för intressanta samtal med den här målgruppen om jobb, skola, barnomsorg, allt möjligt. Vi har några roliga aktiviteter för barnen, familjen. Vi bjuder på lokalproducerade parisare. Och med oss har vi då lokala företag, Region Västerbotten, våran egen rekryteringscenter som är på plats för att locka upp utflyttade eller nyfikna personer. Och om vi ska summera det här så handlar det väl om att presentera ett attraktivt alternativ till ett liv i Stockholm. Så att eventet är egentligen både ett kompetensattraktionsevent som det har blivit mer utav i utvecklingen av evenemanget. Från början var det mer ett hemvändarevenemang. Men nu ser vi det både som ett kompetensattraktionsevenemang men också ett varumärkesbyggande event för Skellefteå. Hur viktig är då den här målgruppen för Skellefteå kommun? Den är jätteviktig. Jätteviktig, och den blir ju bara viktigare och viktigare. Kompetensbehovet i Skellefteå och i vår framtida tillväxt kräver ju det här. Det finns ju många företag och inklusive kommunen som har en bredd av yrken som vi måste fylla. Och den här målgruppen, både då hemvändare, inflyttare, nyfikna personer, de vill vi ha hit så de kan bidra både med energi, entusiasm in i det långsiktiga arbetet. Och vi ser ju också att det är inte bara en person som ska ersätta ett jobb, utan här handlar det om att vi vill locka folk som vill komma hit, leva, bidra i samhället i stort, både ekonomiskt och socialt. Och vad tar ni då med från årets event? Vad skiljer det här jämfört med tidigare? Ja, men först och främst tycker jag att det är så glädjande. Vi hade ju, som vi pratade om här innan, att vi har nästan slutsålt. Vi har ju fullt. 1200 personer var vi ju. Stort intresse. Ja, stort intresse. 1200 personer var vi ju totalt då. Och den här målgruppen är ju väldigt engagerad. Och vi ser att evenemanget i sig lockar väldigt mycket en bred målgrupp. Så vi ser att budskapet når ut till väldigt många. Budskapet tilltalar också en bredd utav målgruppen. Och det vi tar med oss är ju också intresset av våran landsdel. Och jag tycker också det jag tar med mig från i år är också det otroligt fina arbete som min grupp, marknadsenheten och Näringslivskontoret presterar. Vad märker ni då av? Hur ser intresset ut för norra Sverige? Intresset är stort och jag tycker det växer från år till år. Det är också den här bredden, dels de som har rötterna i Skellefteå men också de som är intresserade, nyfikna. Vi ser de unga vuxna som är nyfiken på livsstilen som vi kan erbjuda. Men också då de som finns i Stockholm som kanske inte har rötterna där men är nyfikna på det vi kan erbjuda. Det handlar om natur, trygghet och jobb. Och det blir tydligt för mig som är med på ganska många sådana här event att helheten är det viktiga. Både när det handlar om skola, jobb, gemenskap, möjligheterna. Och här är Skellefteå väldigt rätt. Underbart. Hur ser arbetet ut framåt? Just nu så tar vi då vidare alla de fina samtalen som vi har ifrån eventet in i våran upparbetade mottagarprocess via Welcome House. Där vi pratar och guidar och lotsar kring sysselsättning, bostäder, barnomsorg. Försöker få in de här individerna i ett kontaktnät lokalt. Det vi också gör är att titta på evenemanget i stort. Hur kan vi utveckla det här? Både som ett event men också kommunikationen. Vi måste se till att vi har rätt budskap till rätt målgrupp. Vad krävs då utav oss att kommunicera
för att locka den här målgruppen upp. Det kan ju ta ett år eller fler, så vi måste vara lyhörda här. Så det är ju där vi kommer jobba med främst framåt nu. Och kopplat till egentligen kommunens långsiktiga kompetensförsörjning. Vad ser du fortsättningsvis att det här kommer vara en viktig del? Absolut, det här är en strategisk funktion ser jag. Jag ser att det här är en målgrupp som inte aktivt söker jobb, men de är ute och är nyfikna på att flytta. Och den har vi jättesvårt att nå. Och det är också en målgrupp som kanske inte alltid finns i våra digitala kanaler på samma sätt. Utan här har vi en unik möjlighet. Och vi måste också vara ute i god tid, för vi vill undvika att få en brist på kompetens inom vissa förvaltningar eller branscher i kommunen. Och här har vi en jättefin möjlighet där vi knyter an då både arbetsgivarperspektivet men också livskvaliteten. Skellefteå blir både en arbetsplats och en boendeort. Och det är någonting som är jättebra. Och kompetensförsörjningen här är ju nyckeln i våran tillväxt och någonting vi alla måste prioritera. Och jag ser min roll och marknadsenhetens roll är att hålla den här historien levande, trovärdig och relevant. Fina slutord, Karl-Henrik. Och vi lär väl återkomma till det här, kanske om ett år igen, eller till andra aktiviteter som ni gör tidigare. Och tack till alla er som har lyssnat, och vi syns igen om ett par veckor.